Hejsan hoppla mina godingar. Jag fick en snill blixt i min hjärna av att jag ska göra en outfitroulette, men inte med vem som helst, med mig själv. Min mobil ska välja min outfit idag. Jag kommer bli så ful. Den kommer välja typ så att jag kommer få räkna. Jag har tagit 1 till 30. Så vi ska välja både häst och klädesplagg. Och det här kommer inte bli fint. Det här kommer inte bli bra för 5 öre. Nej. Det här kommer bli så fult. Så fult. Eller så blir det jättesnyggt. Okay. Ni kommer inte se vad jag snurrar här. Men sådär. Nu snurrar vi. Snurr. Nej, vad blir det? Det blir... Åh gud, jag kommer få räkna ett tag. 28 ska jag räkna till på min häst. På hästarna. Det här kommer gå till pipan. Så då är det 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 27, 28. Nej. Det är en sån där som jag inte tycker om. Alltså de är jättefina. Väldigt fina. Just det liksom själva hur de ser ut. Men det är en Pasofino i modellen. Och jag tycker inte om Pasofino. Nej, jag tycker inte om Pasofino. Nej, det gör jag inte. Inte själva modellen. Men jag tycker hur de liksom ser ut, hur fina de är liksom när de är magiska. Det är dock jättesvårt att hitta en utrustning till just den här hästen. Alltså hur den ser ut, men så här ser den ut när den är omagisk. Den är jättefin när den är omagisk liksom. Men vi kan ha den så här, för då behöver inte jag se dessa. Och där står Maja och sover. Så ja, vi börjar med själva... karaktären då. Men jag tänker mig den som är liksom full, nästan inte full, det är den vi kör på. För annars så blir det liksom väldigt mycket snurrande för mig. Då jag har här också. Den första fliken som jag ser är med liksom, det kommer bli en liten annorlunda outfit roulette eftersom att det är med mig själv och min förbaskade mobil. Så kommer jag att göra så att den första fliken som jag ser med huvudbonaden eller träns eller sadlar eller någonting sånt där. Den kör vi på och så kör vi det liksom därifrån, så slipper jag liksom hålla på att det ska bli för rörigt och för snurrigt för er och så vidare liksom. Det kanske blir en jätterolig video, jag har ingen aning. Men ja, vi kör härifrån så ser vi här telefonen vad den kommer göra. Jag kommer säkert att räkna typ till typ sista fliken eller sista... Jag ska räkna 27 gånger. Bra. Okej. Och jag kommer köra liksom upp och ner och så vidare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Det här hade kunnat funka. Det hade ju absolut kunnat funka. Nu ska vi se här vad det är för... Ja, det kommer bli en t-shirt i alla fall. Det kommer bli en t-shirt. Det kanske inte blir någon jättefin outfit-roulette, men alltså... Det blir för många. Jag ska bara ta 2. Är det ens på självaste allvar att jag ska gå runt med den här? Med den här. Där vet jag att jag fick ett uppdrag för många år sedan. Jag tror inte, jag vet inte om den själva t-shirten finns kvar längre, men nu ska vi ha det kommer inte se bra ut det här kommer inte se bra ut. Varför var jag tvungen att ha det här? För jag vet att min andra flik har jättemycket växer och sånt där, men nej, men alltså varför måste jag räkna så himla långt? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det skär sig redan. Det här ser inte bra ut. Nu är frågan, ska vi ta handskar och sen skor? Och då har vi handskar här. Vi har handskar på samma ställe som jag har skor på, ser jag. Så vi kör så. Och så snurrar vi igen. Jag vet inte varför det inte är något ljud. Jag har ljudet på nu, men det finns inget ljud i det här. På just den som jag använder nu. 2.
En, två. Alltså, jag ser hemskt ut. Så, och så snurrar vi igen, för jag har skor här också. Både alltså, låga och höga stövlar. Vi ska ta 11 då, då. Då är frågan från den sidan eller den sidan. Höger eller vänster. Det spelar ingen roll egentligen. För det kommer se fult ut ändå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mm. Alltså det ser ju för en gångs skull bra ut här, men nej. Och så ska vi ha en, alltså så, eftersom att jag har mina glasögon liksom, så att vi köper en accessoar också. För, och sen ska vi ha även hår och smink. Och det tänker jag att vi gör innan vi gör hästen, så det blir lite annorlunda. Jag ska räkna till 24. Varför så höga nummer för mobil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24. Jag kommer bli så naken. Alltså det är ett par örhängen som jag inte ens ser att jag har. Men nu ska vi köra smink och hår. Tänker vi köra det också. Innan vi börjar med själva liksom hästen. Alltså den är så söt, jag orkar inte. Den här kanske inte blir så jätterolig att se liksom. Men den här var så söt. Den är så gammal, jag orkar inte. Men vi kör sminket först. Och så 19. Allt de höga hinderna. Höga hinder, vad säger jag? Höga numren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mm, vad heter det? Jag har väldigt mycket liksom frisyrer. Så det här kan ju bli vad som helst. Åh, oh, herregud. Och så där 17, åh, oh, herregud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ska jag gå runt och vara svarthårig? Oh no! Alltså väldigt såhär, alltså ni måste ju se liksom vilken typ av, nej, man ser inte där heller. Där ser man. Det är ett par örhängen som är med mån. Månar. Så ser det ut. Men nu ska vi ha det här så att min... Det här ser inte bra ut. Aj, jag sitter fast. Det här ser ut som någon sån här emo Hailey. I'm black! Jag ser fantastisk ut! Redan nu! Oh my god! Åh, oh, herregud. Jag ser hemskt ut. Alltså riktigt hemskt se ut att ha. Åh, oh, herregud. Nu är det hästis. Mm. Jag är inte redo för den här relationen. Min karaktär har. Åh, oh, nej. Jag har ju också gjort det här. Oh, crap. Mm. Mobil. Var trevlig och snäll nu. Jag kommer få så höga hinder och höga hinder. Varför vill jag alltid säga höga hinder? Höga nummer. Jag fick 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. De passar typ till handskarna. Med den där liksom. Mm. Jag vill inte ha typ... Alltså ni ser ju hur det ser ut. Snälla mobil, ta något typ lågt. Jag vet inte ens om den kan ha den här. Jo, det kunde den. Mm. En sexa. Ja, okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det var ju inte så farligt. Det ser hemskt ut. Det ser så hemskt ut. Oj,
Kan de ens ha den här? Jo, den kan de ha. De kan de ha. De kan, okej, de kan ha typ alla. Ja, det kommer ju i alla fall se gräsligt ut i alla fall, så det spelar ingen roll liksom. Men vi ska göra det här med Sofie också någon gång. Så kanske det blir ännu roligare liksom. 18 ska jag räkna till nu. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ett grått. Den är ju fasken lika grå som hästen. Okej, nu har jag tagit Södertrends schabrak och så är det benskydd eller benlinder. Ja, jag hade typ hellre velat ha typ det här. Men nu var det här, så nu får det bli så här. Så är det. Nej, det här ser för täskigt ut. Det ser så konstigt ut och det ser så... Fem. Vad kan gå? 1, 2, 3, 4, 5. Alltså jag hade kunnat liksom tagit från den här sidan. Jag skulle kunna göra det nu bara för att. Men 1, 2, 3, 4, 5. Nej, ser inte bra ut. Så, nu är det gjort. Då är det djur och sadelväska. Vad ska jag vända på mig? Nej, djur, men vänta här. Det är accessoarer till hästens huvud också. Vad har vi det? Nej, det hade vi inte. Där har vi det. Och sen som sagt, det här är vår klubboutfit. Jag har alltid ett par låga skor. Jag vet inte riktigt varför jag har det. Men det är ju för att jag vill se liksom hur byxorna ser ut. Om de är liksom något konstigt här liksom. Okej, okay. Det blev nummer ett på rump. Och det är den. Det var ju generöst. Så kunde jag väl ha fått typ med typ hatten eller något. Men det ser inte bra ut. Alltså typ håret smälter in i tröjan. 16 på den där då. Herregud. Vi kör härifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Och herregud. Ja, det ser ju inte bra ut någonstans. Men nu ska vi gå till... Hallå? Just det. Här, längst bak. Sadelväskor. Nu ska vi se. Med djuren så tänker jag mig liksom, får jag typ 27, då får jag räkna hela vägen. Och så är det så att jag inte har det, men då får jag gå till nästa liksom flik. Ja, ett då. Det där sket ju sig. Jag har en grön sadelväska. Eller pastellgrön skulle jag vilja typ på 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Min skapelse är gjord. Jag ser hemskt ut. Förlåt, men jag ser inte bra ut. Vad är kombinationen? Vad är det här? Står sig väl, hallå? Min mobil var värst. Det här är min skapelse. Alltså från att vara liksom typ jättesnygg till att bli... Alltså det ser ut som att jag typ har gått in, alltså sprungit in i garderoben och det som fastnade. Både min häst och min katt bara, vet du, jag är ful. Det är ungefär så. Min ena häst bara, nej, vad ful du är. Nej, det här gör jag inte om. Det tror jag att ni ska ut och visa mig i alla fall. Jag tror inte ens att jag är tävlingsbar om jag ska vara helt ärlig. Kanske hästen, men... hästen hade några hästskor. Men annars hade den varit typ 26. Men jag har liksom ridat 37. Så det här gör vi inte om. Jo, vi kommer göra om det här, men jag kommer göra det med en kompis också så att det blir lite roligare. Men jag tänkte mig att jag testar att göra det här själv. Det blir ju liksom aldrig bra, men det kanske blir en lite rolig video att man får garva så rätt mycket när man liksom bara, nej men jag ser totalt hemskt ut. Det enda som var typ gullig, det var typ själva t-shirten. Det var typ den enda som gullig, resten bara... Det ser jag ut. Alltså det typ matchar med benskydden, min hatt
och mina ridstövlar. Det är typ de som är bruna. Det ser typ bra ut, men ändå inte. Men jag tyckte att det här var liksom en liten rolig grej man typ kan göra. Om man typ inte har några videoidéer. Jag hade liksom typ brist på idéer. Så att därav att jag bara, vad ska jag spela in för någonting? Aj, jag sitter fast. Så det var liksom lite det jag tänkte liksom bara, nej men vad ska jag spela in för någon slags video liksom. Men jag testar att göra det här, jag tror inte jag kommer göra om det. För det såg för taskigt ut och det var lite irriterande och typ jobbigt att göra eftersom att det blir liksom bara jag och ingen annan som kommer upp liksom se hur jag såg ut och sådär. Men det är liksom typ så man kan göra om det skulle vara så att man bara, jag ser typ hemskt ut. Ja, gjorde tack. Man såg hemskt ut. Men det var inte så hemskt, det kunde ha blivit mycket värre. Men det har nog att göra med av att jag tog liksom bara första bästa flik liksom. För att det inte skulle bli så otroligt jobbigt för min hjärnkapacitet typ. Men så kan man göra om man vill det. Jag hoppas på att ni fick ett gott garv i alla fall när jag såg ut och var jätteförvirrad. Visste inte riktigt vad jag höll på med typ. Men tyckte ni om sådana här videor så får ni gärna ge en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera och kommentera på kanalen. Så du inte missar allt roligt som händer just nu. Jag kollar på med videoidéer och kollar och ser liksom vad det är jag ska göra. Nästa gång kanske det blir att jag rankar mina hästar från jag tycker bäst om tills jag tycker sämst om. Från typ 1 till 10 till exempel. Så 1 är bäst och 10 är sämst liksom. Eller någonting liknande åt det hållet. Men ni får ha så bra så hörs vi och syns helt enkelt i nästa video. Hoppas på att du tyckte om den här videon eller rättare sagt fick ett gott garv. Så hörs vi strax igen. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, ha det, hej hej.